Ali, Morgan, välkomna till tinget. Tackar. Snart kommer en av er få lämna tinget. En av er kommer vinna. Hur känns det, Ali? Jo då, det börjar bli nervös, men jag kommer vinna det här. Nervös, Morgan? Nervös, men jag kommer vinna. Vilken tvekamp har du valt, Morgan? Jag har valt teknik. Teknik? Det betyder att ni gör upp yxan. Reglerna är enkla. Ni ska hugga igenom stocken, frigöra järnringen och försten som hänger upp den på spiken bakom er har vunnit. Har ni förstått? Ja. Kämpar! Inta era positioner. Ali, redo? Morgan, redo? Jajamensan. Kör! Grattis, Morgan. Tackar. Inget snack. Nej. Du är vinnare. Ali, tyvärr. Jag slutar din resa. Ni kan komma ner och ta farväl av Ali. Han lämnar farmen nu. Att förlora är aldrig roligt, liksom. Men det var klassskillnad faktiskt mellan mig och Ali. Tack. Min tid på farmen har varit underbar. Jag har ju träffat massa underbara människor. Ja, jag har ju ridit en häst och gjort riktigt sjuka grejer. Men livet går ju vidare efter farmen också. Ali, här slutar din resa. Men du har en sista uppgift kvar. Vi utser nästa vecka storbonde. Okej, farmare. Då kan ni återvända till farmen. Nu tror jag på farmen att det blir lite mer seriösare. Inte lika roligt när inte jag är där. Det jag vill säga till de som är kvar är att kriga på och må bästa man eller kvinna vinna.